Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Nämen hejsan svejsan och välkomna tillbaka till Velo Time. Jag tänkte att idag ska vi gå bort och kika på den här, vad heter det, Enderman-farmen. Eller om det nu finns något sånt. Jag har hört att det finns en, att man var och byggt en nyligen. Och jag tänkte att vi ska gå dit och kika på det, för jag har inte varit där än. Så vi får se här vad vi hittar för någonting, tänkte jag. Eller vi får se. Så först ska jag bara hämta lite mera mat, för jag tror att det här kommer inte räcka särskilt långt med de här 20 bröden. Eller bröd, det är potatis. Så. Oj, här står det något. Jaha, mer info. Så. Så. Flytta sladden. Ja, som ni kanske märker också nu så flyttar jag över facecamen en gång även i den här. Jag har börjat experimentera lite grann så här. Jag funderar på om jag eventuellt ska sätta den uppe i högra hörnet här uppe i den här regionen. Istället för att det är många spel eller så där det ser lite, blir lite konstigt om jag sätter den uppe till vänster. Sen har jag även gjort så att jag har dragit ner på storleken lite. Där hade jag dock ingen mat. Det var inget roligt. Jo, men jag tänkte så att jag drar ner på storleken för att... Har jag ingen mat? Jo, där. Jag hade lite sådana där. Jo, men som sagt, jag tänkte att jag drar ner storleken för att det ska bli lite så här, för att... Kanske inte mitt huvud eller det som ska vara fokus, utan fokuset tänker jag, det ska ju ligga på att... Det ska ju ligga på spelet, tänker jag. Så... Ska vi se, vi sticker bort dit. Nu är det dock som så att det kommer ju ta en liten stund att ta mig dit. Så jag säger så här att ja, jag kommer alldeles strax tillbaka när vi är borta på andra sidan vid den gamla staden. Så sitt kvar så är vi alldeles strax där. Så där, då börjar vi närma oss. Vi är snart framme. Ska vi se här. Oj, jag glömde att dra igång ljudet igen. Så. Det var från att jag åkte lite minecart i Nether. Där det var så här. Ja, det står ju en Netherportal här så att det går väl att gå snabbare väg. Ja. Strunt samma, det är inte det vi är här. Utan vi ska ner och kika om det finns någon enderman farm, tänkte jag. Ska vi se. Ah, hopp, hopp, hopp. Så. Då hoppar vi ner. Vad ligger i kistor? Okej. Okay. Ah. Jag känner mig lite hes. Jag vet inte varför. Att det är att jag kanske kör på morgonen. Att det är därför. Jag vet inte. Strunt samma. Nej, fel. Det var inte hit det skulle. Vi ska ner hit. Hopp. Så. Vart kan den vara? Här ser det ut som att de har byggt någonting. Jaha, det fanns ju en gång härifrån. Aja. Aja. Strunt samma. Nu ska vi hitåt. Ja då, här har vi någonting. Och se hur effektiv den är. Ja, det är en enklare verkar det som. Ja. Ah! Alltså här skulle man ju vilja ha, vad heter det? Nej. Sånt. Dra ner. Ändra med lite. Ja.
Så. Jo, men jag tänker att... Alltså hur det låter. Jo, men att man skulle kunna ha lite sån här, vet du, stensvärd istället, för att det spar ju lite, vet du, det. Plats, tänker jag. Eller göra att istället för att behöva slå med handen hela tiden, tänker jag. Ja, men det här ser bra ut. I alla fall någonting. Ja, fick ju ändå på oss fort, tror jag, i alla fall. Så. Bara rinner XP. Men det här var riktigt, det är bra gjort. Sen går det väl att effektivisera om man vill sen. Det som skulle kunna fixas här, det är ju att man bygger, vad heter det, ett tak här och häller vatten ovanpå, så att vi inte får det här, att det är massa enderpärl här kring. Ah! Bling-ling-ling-ling. Så. Ja, det är i alla fall snabb XP där. Så. Lingelingeling. Ja, men det är bra det här. Det är att vi har en sån här enderman farm fortfarande. Det är bra. För det här kan man ju sen använda till stor nytta. Till exempel det till min femkamp. Ah! Alltså... tar vi. Så, dra ner deras ljud. För att det låter så himla, himla mycket. Så. Så. Jo, men som sagt, att det här är ju smart med sådana här, vetter. Massa enderpass, för att det kommer, dels kan man ju transportera sig lättare. Sen är det också så här att min, vad heter det, femkamp som vi fortfarande inte har kört än. Den här, vad heter det, ja, vad heter den då? Det heter så mycket som spjutkastning, eller kulstötning kallar jag den. Den baseras på att man behöver massa enderpass, men det har jag inte. Så att det är bra att nu finns det så lätt att fylla upp liksom om man ska köra den. Vad är det liksom? Alla fastnar på det block och på det block av någon anledning. Därför blir det så himla mycket XP på en gång. Ja, det är bra där. Ah, sluta! Oj, jag har passerat level 40. Ja, ah, här kan vi bara stå hela dagen. Fast det skulle ju bli rätt så tråkigt att göra det. Så, ah! Så. Så, nu räcker det. Jag har ingenting jag kan enchanta heller med mig. Jag har inget lapis. För det skulle de ju kunna fixa. Att det finns lapis här. Så. Jag kan ju göra så här att jag kan ju ta och fylla upp den här kistan med enderpearls. Så. Oj, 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 vad det plingar. Där gick vi upp ytterligare. Kister behöver jag inte ha med. Ägg kan jag lämna. Sadel kan jag lämna, för jag har så många. Jag använder ändå aldrig sadlar. Svärdet kan jag lämna. Så. Då har vi fixat det där. Ja, men det är bra. Det finns ju lite förbättringspotential, eller förbättringspotential liksom, för att optimera den här farmen, så kan man ju som sagt hälla vatten här omkring så att det verkligen fokuseras kring den där punkten där de spånar. Det är en sak man skulle kunna göra. Sen finns det många fler saker man kan också göra för att optimera den här farmen. Men vi får se om de hittar på och fixar det i framtiden. Det får jag helt enkelt se. Just det, nu hoppar jag bara här. Då kommer vi direkt tillbaka. Just det, det är bra det. Måste bara ta mig till portalen. Där borta är den.
Så. Och så tar vi och går och lägger oss. Och ja, det där, det är bara koordinater som jag skrev förut så jag skulle hitta dit. Så. Vad kan vi fixa mer? Vi kan fixa lite mer djur kan vi fixa. Har vi något sånt här? Ja, det hade vi. Först kan vi gå och lägga, vi kan lägga massa enderpearls här. Så. För det är lätt nu när man väl har fått den på som man blir lite så här, eller jag har i alla fall tendensen att bli lite så nonchalant, så här bara liksom köra enderpearls hej vilt. Och då är det lätt att man kanske teleporterar sig till fel ställe. Eller att man hoppar utan att märka livmätaren till exempel. Så jag brukar inte använda enderpearls jätteofta. Så, vi kan ta de här. Och farma potatis. Så. Just det, vi kan gå hit. Sen kan vi också kolla här borta hur det ser ut vid den andra farmen. Där borta. Sen tänker jag så kan vi se om det finns något vi ska fylla på där. Kom alla grisar. Kom alla grisar. Nu får jag XP av det här också. Klingeling. Så då, och en. Så. Och så hoppar vi in här till korna. Och här är det en gris. Ja, de här är lite skönare, för här kan man bara högerklicka så man äter aldrig vet det själv. Så. Vart ska jag? Där. Ah. Så. Ska vi se här. Hopp, hopp, hopp. Vi fortsätter hitåt. Ska vi se om vi hittar någonting spännande. Här, ska vi se. Vad har vi i den här farmen för något? Jo, vi har massa som inte är lagat. Okej. Morötter, morötter, morötter. Det var väldigt mycket morötter. Okej. Gör så att jag fyller på med potatis där så att när det väl är dags så kan man farma lite potatis. Järnfarmen har nyligen de varit och rensat. Och det är bra det. Eller bra bra. Det är att järnet går åt. Så att det är alltid bra att det används. Bara det används till smarta saker. Vad har vi mera? Ska vi se, vi kan ta bort och kika lite grann vad som händer här borta. Där har vi en julklapp som står kvar. Vi kan ju kolla då om den verkar, eller om de är liksom kvar, eller jag vet inte. Vi kan ta och kika. Det här är Profis julklapp. Kolla bara. Allt ligger kvar här. Ja. Han får väl hämta det sen när det är dags eller när han har tid. Vi får se. Så. Och som sagt, om det är någon av er som tittar, vad är det? Profi, hej, Pascal, Alextra, Extra och... Nej, det är de tre. Då, ni... Jag vet om ni har varit och hämtat era julklappar, så inte hämtat dem så finns det ledtrådar i form av rim. De finns i mitt 24 december avsnitt från Vellotime, det här god jul-avsnittet. Så har jag berättat lite rim där, så kan ni hoppa in och kika på det. Ska vi se här. Sanden. Det var bara fult hur det såg ut. Så. Ska vi se här, hur ser det ut här då? Här har det inte hänt mycket. Vem är det ens som bygger det här ute? Ta bort det där så jag får gå med näven. Får se nu. Vad står det här då? Tillhör Velodrom 2001. Alltså, vad är det han håller på att bygga här för något då? Var det är så är det inte klart. Det är väl ganska tydligt.
Så. Ska vi se här. För som sagt, jag tror inte att det är något särskilt jag har att fixa nu just. Jag vet inte, jag tror inte det faktiskt. Så. Ska vi kolla här. Vad har vi för någonting här då? Vetet, att det kan ju lika gärna skörda här. Det finns ju ingen anledning till att det bara står. Det är bättre att göra så där så att jag har vete sen när jag väl behöver det. Eller till någon annan. Så. Alltså de här beetroots är ju väldigt, väldigt värdelösa skulle jag säga. Jag har i princip inte ens använt dem och de, för de är väl liksom väldigt värdelösa. Tyvärr. Ska vi se här. Vad har vi mer då? Ska vi se. Har jag någonting i kister så jag kan titta? Den där. Just det, vi kan läsa vad det var för information. Så står det på nyhetstavlan. Får se nu. Vad står det för någonting då? Billigt trä nu finns wood ink. Den fjärde januari heter det, klockan 17 kvar den nya stadsirien. Det bjuds på bland annat Vattenfalls öppning för verkerishow med elitra formationsflygning. Vi tar dit via spår 4 i Nether. Ja, just det. Vi kanske får göra så att i ett kommande avsnitt får vi åka dit och kolla på Tyrion. För jag har faktiskt inte varit där. Jag har inte kikat på hur det ser ut faktiskt. Hur det ser ut där än. Jag vet att den var ju bättre. Jag fick ju med det från nollet när jag skulle hålla på med det. Men jag satt och spelade lite med, om det var med Walter eller jag visste. Så att spelade lite GTA med, vad var det Walter då? Eller kanske inte var det. Fjärde. Ja, strunt samma. Jag satt och spelade i alla fall med några. Och jag hade helt enkelt inte tid att vara med på invigningen. Nåja. Det var den gången i alla fall. Så, då har vi vad vi kan göra i nästa avsnitt. Så får vi helt enkelt ta och besöka Tyrion. För det var så den hette, var den här staden. Var det så? Va? Tyrion, ja. Hittas via spår 4. Okej. Jajamän. Det får väl vara allt för idag. Som sagt. Vi har både varit och kikat lite vid Enderman-farmen. Och jag har gett väl lite tips här. Jag är inte expert på det. Jag vet, Skjold, han la ju... Skjold här. Han la ju jättemycket tid förut på att... göra en... en jättestor Enderman-farm på en server som vi spelade ihop på för länge, länge sedan. Jag vet inte hur många det pratet kan vara. Det måste vara väldigt länge sedan. Alltså det pratar om 3-4 år sedan kanske som vi spelade ihop då på en server. Och då handlade ju jättemycket tid på det. Och jag tror det som så att vatten är väl ett tips som det borde göra som så för att slippa som vi, när vi skulle springa tillbaka. Att det var massa endermän längs vägen. Så det är ett tips i alla fall. Ja, som sagt, ni ska inte ta alla tips från mig kanske. Jag är inte expert på endermänfarmer. Jag har mest bara använt dem. Jag har inte gjort så mycket för att bygga dem. Men som sagt. Ja, förutom det så har vi väl varit och kika lite på farmer och sådär. Det var inte så mycket nytt i det här avsnittet. Ja, det blev ändå med farmen. Så, hur ser det här då? Just det, där är det där. Jag tänker alltså att det är... lite med ett halvår. Med ett halvår sedan jag byggde den där. Ja, där ser vi att det är väl alla extras paket som är kvar där. Ja. Spoiler alert, men... ja, jag kan också säga så att Hej Pascals paket är borta på Hamnenön. Faktiskt, vi kommer inte passera den nu. Men bara så att det är medveten om det. I alla fall, som sagt. Det får nog vara allt för idag faktiskt, som sagt. Gillar ni det här avsnittet får ni jättegärna tumma upp det. Och dela det gärna på Twitter eller liknande. Och om ni inte redan visste det så har jag en Twitter. Det är Fiskarna98 som gäller. Ni hittar länk dit i beskrivningen.
Sen när vi också pratar om beskrivningen så ligger även ett länk till ett Q&A-formulär där ni kan ställa frågor. Som sagt, jag har nämnt det rätt så länge. Jag har väl nämnt det ända sedan jul nästan att jag ska försöka köra en Q&A snart. Och att det, jag vill göra det. Jag måste bara tänka. Jag måste bara, det kräver lite planering. Eller så planering. Jag måste plocka fram lite grejer bara. Så att det har jag. Men det är ingen fara. Det kommer snart. Ska jag hoppas på. Jag vet inte om jag kanske kan fixa till det framåt helgen eller framåt nästa vecka. Vi får se. Sen så får ni att jag också lämna kommentarer om på förslag vad jag kan göra här på Bellotime. För som sagt, nu börjar jag ha lite inspirationsbrist faktiskt. Det känns så att ibland är det lite svårt att veta vad man vill göra. Då hade vi den där Enderman-farmen och så har vi det där att vi kan besöka Tyrion, den där nya stan. Men efter det, jag vet inte riktigt. Som sagt, jag har ju börjat spela lite andra spel och så här, så att jag har ju både det här skidspelet och jag har liksom det och så här. Jag vet inte, kanske man kanske kan kicka igång och spela lite med Walter och några fler. Kanske man kan köra lite golf igen, för Golf with your friends. Det var länge sedan faktiskt. Ni får jättegärna lämna förslag på hur jag skulle, vad jag skulle kunna göra här på Velotime. Ja, eller förslag övrigt på vad ni skulle vilja se mig köra. Sen så får ni jättegärna också prenumerera om ni skulle vara så att ni är nya tittare, för det kanske ni är till kanalen. Och då får ni jättegärna prenumerera, för då behöver ni inte oroa er att ni missar framtida avsnitt. Jag kör väl så här, jag försöker lägga upp videos så ofta som möjligt eller så, men att det blir väl ungefär där kring varannan dag ungefär. Kan bli lite oftare, kan bli lite mindre beroende på liksom hur det ser ut eller hur motiverad jag är vid inspelningstillfällen och så vidare. Och så kör jag lite streams emellanåt, som sagt. I alla fall, det får vara allt för ikväll, eller ikväll. Ja, vad är det? Jag spelar in på morgon, det kommer upp på morgon. Vad är det? Det är imorgon och det är imorgon i spelet. Ja, ja. Det får vara allt för den här gången. Så tack för att ni har tittat. Och glöm aldrig. Adjö, adjö. Fiskespö. Vi säger så. Hej, hej.